De bedrifter jag tror blir vinnare i framtiden är de som lyckas satsa på innovation, kundfokus i kombination med att integrera hållbarhet som en naturlig del i hela sin verksamhet och samtidigt samarbeta med konkurrenter, regeringar, förändra lagar för att tillsammans uppnå stora saker. H&M är medlemmar av Grönpunkt för att vi tycker att det är en kompetent organisation som kombinerar tydliga mål, en stark framåtanda, mycket driv. Tillsammans med att man vågar att utmana läget. Men även för att man tar in framtidens stora utmaningar. Där textil är en av dem. Och där man tillsammans kan samarbeta om hur vi ska samla in textil framöver. Jag sover mycket gott på natten. Lägger mig förmodligen alldeles för sent. Men har en stor ambition av att sova mycket. Det är viktigt för mig att kunna återhämta mig och kunna vara pigg och fräsch och närvarande på dagarna.